Jag har i alla mina år köpt tågbiljett av en trevlig karl vid namn Stig Kullberg i Laholm. Men tyvärr lever han inte längre. Ja, många är ju osäkra på om det egentligen är säkert att handla och boka på nätet. Men faktum är att boka biljetter till buss, flyg, tåg eller teater och bio är både enkelt och praktiskt och dessutom säkert. Och så får man biljetterna direkt till sin telefon via antingen e-post eller sms. Vi säger till exempel att Björn ska åka från Laholm till Stockholm. Då skriver vi bara in här var han ska åka. Och varifrån. Så där enkelt är det och lika enkelt är det med andra bokningar. Man kan också sälja och köpa varor på nätet och där finns det pengar att tjäna för oftast så är det faktiskt billigare att köpa saker på nätet. Och här är några tips så du kan känna dig säker när du handlar på nätet. För det första, spara inte dina kortuppgifter i den nätbutik du har handlat i. Gå till din bank och spärra ditt kort för utlandet. Viktigt. Och sist men inte minst, ha ett separat kort för nätköp. Inte samma kort som du går till ditt sparkonto. Jag har bokat in dig på tåget till Laholm med vänliga hälsningar, Kattis. Ja du Kattis, nästa gång så gör det där själv. Och vill du lära dig mer om hur man handlar säkert på nätet så finns det folkhögskolor, studieförbund och pensionärsföreningar som har kurser i detta. Så leta upp någon bra på just din ort. Skriv med, flyg Stockholm, Malmö. Okej. Okay. Då trycker vi på 20. Jajamän. Hit. Hemresa. 21. Ja. Så, en passagerare. Ja. Men jag trycker på den nu då. Ja, allting fungerar. Titta! Ja. Titta där!